Men idag är vi på Källmyrarna som ligger på Omberg i Östergötland. Och här på Omberg finns mycket kalk och här på östsidan av Omberg så finns det massor fina kalkkärr med väldigt värdefull flora. Och för att alla de här små orkidéerna, slotteblommorna och agen och sånt där ska trivas så behövs landskapet hållas öppet. För det får inte växa igen med skog, då finns det ingenting som växer på backen. Så här var tidigare en betesmark, sen har de fått växa igen under många år. Så här ute var bara ett hav av sly när vi började slå för 5 år sedan. Och här har vi gått med hackan och hackat och hackat och hackat. Och nu börjar det bli ganska lätt att slå här äntligen. Så ja, det är skönt. Det finns fortfarande en del att röja. Så vi slår med lie och röjer här idag för att senare komma tillbaka och räfsa bort allt gräs som vi har slagit. Så att solljuset kommer ner lågt till örterna som har låga blad nära marken nästa år. Jag tänkte prata lite med ditt team här. Har du något att säga om dem? Det är en härlig skara. Ja, en riktigt härlig skara människor i år. Och vi bor ju liksom ihop i en skön grupp. Så ikväll ska vi hem och göra surdegspitabröd och falafel och lite såna här grejer. Så ja, nästan alla bor ju hemma hos mig just nu så här års när vi kör det. Så vi blir en väldigt tajt grupp som är med varandra dygnet runt. Tjena Oskar. Tjena. Är du mästerslotterare numera eller? Jag är väl någon sorts erfaren underhuggare tror jag. Ja. Hur länge har du varit med i laget? Mitt 4:e år nu är det. Ja. Så 2021 började jag. Ja. Vad tycker du om den här typen av jobb? Ja men det har väl vuxit på mig. Jag flydde till det här för att jag kände att jag behövde göra någonting annat. Så när jag bara fastnat i det och kände att det här att röra på sig när man är ute, umgås med alla trevliga människor. Det är lätt beroendeframkallande. Ni verkar ha ett skönt gäng. Ja men det är ett skönt gäng kan jag säga. Det byts ut med jämna mellanrum, kommer alltid några nya, några sticker. Men det brukar hållas liksom jämnt skönt. Ja. Ni käkar lunch ur samma gryta liksom här. Ja, man käkar gårdagens och förgårdagens. Ja. Och så får man laga något riktigt gött så är det liksom toppen till middag. Vad är störst utmaning då skulle du säga? Det beror ganska mycket på från plats till plats. Det finns ju vissa ängar som man ganska fort blir ganska trött på. När det känns enformigt och liksom jävligt att jobba. Hur är naturen här tycker du? Den har varit riktigt jävlig. Ja. Och blir stadigt bättre. Så det här är ett sånt ställe som man kommer till och blir glad av att komma till. För att man märker så stor skillnad. Ja. Så det här bakom oss som vi har nu, det var för 2 år sedan, 1 år sedan helt ogenomträngligt. Liksom. Okej. Och har sedan dess blivit, börjar bli någonting nu ändå. Så att man kan ta några hela liesvingar utan att stötta i en stupe. Det börjar bli ett landskap av det istället för bara en slyvägg. Tjena Marcus. Tjena. Hur länge har du jobbat med Slottegubben? Ja, det är bara några få veckor. Alltså, jag är inte den mest erfarna på platsen, men man jobbar i natur, väldigt skönt. Ni blir liksom inte trötta på att bo i tält och vara ute hela tiden i alla väder och sådär? Det är skönt. Ja. Naturen är väldigt givande i sig. Men absolut så saknar man hem till lägenheten. Men det är absolut 100% en upplevelse rakt igenom. Jag har inte varit hemma på 3 veckor tror jag. Nej. Turné alltså, Slater-turné. Ja, precis. Har massa slotter. Ja. Jag är på väg till Stockholm ikväll. Och så kommer jag tillbaka sen på söndag morgon för att jobba igen. Det var bra ut att jobba med det. Ja. Absolut.
Hur hamnade du i det här slotterlaget? Hur kom du in på det här? Ja, jag hade en gymnasiekompis Ja. som hittade detta som sommarjobb. Han har slått lite sådär på fritiden kan man säga. Det hade inte jag innan, men han hade lite mer koll än vad jag hade. Så du började från noll kan man säga? Ja, det gjorde jag. Fick gå en sån liekurs som jag gjorde hos Janne då. Och sen har jag kört i typ 5 år tror jag. Ja. Så LIE-kurserna kan vara yrkesförberedande? Ja, men det skulle man kunna säga. Det kan man göra. I år, året jag har jobbat längst. Och det tar ändå liksom en vecka eller 2 innan man vänjer sig i händerna och man slutar ha träningsvärk och allt sånt där. Men alltså jag tycker man blir pigg av det också. Det går ganska snabbt tills man känner sig stark liksom. Men det är jobbigt, helt klart. Nej. Men alla ser ju liksom pigga och krya och glada ut. Ja, men så är det ju. Vad är ditt jobb här på Omberg idag? Vi har röjt mycket sly då. Vi ska ju ta bort biomassa från ängarna och det är ju alltid det vi gör nästan. Och det är mer eller mindre sly och idag har det varit jättemycket sly. När det är mycket sly så kan man ju liksom välja lite hur mycket man vill köra med hacka. Det är ju det som tar lång tid. Hade vi bara valt att slå allting med lien så hade vi varit klara för ett par timmar sedan. En del ställer frågan, vad gör man med allt biomaterial? Ja. Vad gör man med gräset och höet? Men det är olika. Ibland så finns det någon bonde i närheten som vill ta hand om gräset. Ibland så komposteras det. Så ofta så blir det att det finns någon slags dumpplats på ängen. Man önskar ju att det var fler som tar hand om det. Ja. Det känner man ju varje gång man liksom lägger det vid sidan bara. Det finns ju här och det är bra. Det blir världens kompost här bakom oss. Ja, det blir världens kompost. För här vill inte någon ta hand om gräset, eller? Nej, det är ju bara 1 miljard sådana här. Ja. Här är någon hassel. Många presenningsplats Ja. med gräs och sly. Men ni gör inte alltid så här. Ibland hämtar en bonde. Ja, det händer, men oftast blir det så här. Ja, För att gräs är så himla billigt nu för tiden. okej. Så det, och ofta är ju vi inne och slår på de här ängarna där maskiner inte kan slå. Och då blir det också ganska omständigt för någon med rundbalspress att hämta höet och sådär. Just det. För de är rädda om sina maskiner och det här är inne där det är stenigt och så. Ibland kan vi lösa det så att det funkar, men oftast inte. Men det kanske bidrar med lite mångfald här i skogen i alla fall. Det gör det också, Ja. absolut. Det finns ju massor med insekter som trivs i sån här kompost. Och snokar och grejer som gillar att lägga ägg och övervintra i sånt här. Har du något mer på hjärtat du kan tänka på? Ja, alltså jag skulle kunna rekommendera detta som sommarjobb. Ja. Faktiskt. Jag hoppade på det här när jag pluggade på universitetet. Ja. Men typ som högstadie eller gymnasie. Sjukt bra sommarjobb. När man tar en kurs och man lär sig ordentligt och man är lite liksom sugen på att lära sig något nytt kanske, så är det väldigt nyttigt. Man lär sig sjukt mycket, inte bara om att slå gräs liksom, utan att bo tillsammans med alla som är här hela tiden. Göra allting med de människorna. Det är ju lite speciellt att ni kuskar runt med tält Ja. och... Precis. Ja. Ja, men bara det liksom, vänja sig vid att bo i tält. Det är nyttigt för en, Ja. tror jag. Det tror jag med. Ja. Ja, vi packar ihop. Är du nöjd med dagen? Ja, jag är mycket nöjd. Ännu en dag utan skador och ja, vilket ju det alltid är egentligen då. Men det är skönt eftersom de är lite farliga grejerna. Men vi har lite kvar här, en fläck, men det blir perfekt egentligen att slå det samma dag som vi kommer hit och räfsar, för då kan man slå här på morgonen och sen så när solen har torkat ur daggen då kan man börja räfsa alltihop. Och där ute ser jag stenfrö också, gud vad mysigt. Oh, wow. Ja, jättehäftiga. De är stenhårda att tugga på också om man stoppar dem här. Man hör hur det knastrar sen. Smakar de något?
Det är lite en specialitet för den här ängen. Då drar vi då. Då drar vi! Tack för att ni kollar. Ja.